Jag har fixat en spelning till oss. Så tänkte jag att det vore väldigt kul om vi kunde avsluta den med en egen låt. Ja, ja. Det är klart. Jag har inga låtar som. Skriv en låt om mig. Hej, hej. Hallå Paul, läget? Allt är bra med dig? Det är fint. Vad vill du?